Hej! Nu har jag suttit i 30 minuter och jag har ingen aning om hur jag ska börja den här videon. Vilket på ett sätt också är vad jag tänkte prata om idag. Jag har PMS. Gud. Vadå? Har du PMS eller? Ja, jag har PMS. Hur så? Har du en mjuk soffa och en varm filt och en jävligt bra tv-serie? För det är faktiskt vad jag skulle behöva just nu, om jag ska vara ärlig. Jag tog på mig mitt tampongörhänge idag för att fan vad glad jag kommer bli när mensen äntligen kommer och jag slipper den här jävla skiten. Kukskafts PMS! Ska vi googla roliga svordomar? Tjockskalle, tångräka, pottsork, praktarsle. Satans jäkla praktarsel PMS. Där har vi det, det är vad det är. Nu blir det typ mörkt igen, jag orkar inte hålla på och vrida persiennen upp och ner hela tiden. Jag kan bara vara jämnt ljus. Idag vill jag prata om PMS, för att jag pallar inte det, helt enkelt. Det är bara det jävligaste som finns. Jag tänkte promota mig själv lite skamlöst också. Skedish! För att jag har glömt bort vad PMS faktiskt är. Och jag tänker att jag kanske mår bättre om jag kan härleda mina aggressioner någonstans. Enligt den här boken som är skriven av mig själv, så man blöder ju i ett antal dagar. Om man räknar från den första blödardagen och så räknar man 14 dagar fram, ungefär då har man ägglossning. En vecka innan ägglossning så börjar östrogennivåerna, östrogen är ett hormon, de börjar stiga och kickstartar igång livmodern så att en slemhinna ska bildas. På dag 14, alltså samma dag som ägget släpps, börjar progesteronnivåerna att stiga. Och det är också ett hormon. Och detta går snabbt som fan, för om typ 10 dagar kommer ägget anlända i livmodern. Och är inte livmodern förberedd på ett eventuellt befruktat ägg vid det laget, så är graviditeten körd. Runt dag 25 märker kroppen om ägget blivit befruktat, och är det ingen bebis på gång så sjunker progesteron- och östrogennivåerna lika snabbt som de steg för att återställa kroppen och meddela att det är mensdags. Och det är här, i denna hormonella berg- och dalbana, som PMSen föds. Jag har haft PMS sedan jag var 16-17 år. Och PMS kan ju arta sig på så många olika sätt. Man kan bli svullen i kroppen, man kan få ont i kroppen, man kan bli väldigt arg, man kan bli väldigt ledsen, man kan bli väldigt glad. Man skulle kunna säga att för vissa så blir känslorna väldigt överdrivna. Är man glad så blir man väldigt glad. Blir man ledsen så blir man väldigt ledsen. Är det någonting som kanske är lite fel, då är det det enda som finns, och det är jättefel. Men PMS är ju så himla individuellt, alltså det är olika från person till person hur man reagerar på det. Och alla får det inte. Men 75% av alla med livmoder kommer någon gång att uppleva det. Så att fan, lika bra att vara beredd på det när det väl kommer. Alltså jag har så himla olika månader. Vissa månader får jag bara mens. Och så bara, jaha, hej, vad trevligt att se dig utan att jag har mått piss i 3 dagar först. Medan andra månader så är jag jättetrött. Alltså jag kan sova 10 timmar på en natt, gå iväg och jobba i 2 timmar och sen känna att jag behöver ta en powernap för att jag orkar inte. Medan vissa månader, som typ den här månaden, så blir jag ledsen, asocial, rädd, jag får ångest, jag gråter, jag får dåligt självförtroende och har typ konstant en känsla av sorg. Alltså det är som om någon har dött. Jag är så konstant jävla ledsen att jag bara vill gråta. I lördag så var 2 kompisar hemma hos mig. Vi skulle ha det asmysigt. Vi skulle dricka lite kava, sen skulle vi gå ut och sätta oss på någon bar. Tror ni jag får PMS då eller? Det kan ni hoppa upp och sätta er på. Så i lördags kväll satt jag asledsen och tyst som en fis i rymden. Inte att fisen i rymden är asledsen, men den är tyst som fan. Man kan inte höra den. Lilla fisen. Så i lördags kväll satt jag hemma hos mig med de här 2 och hade liksom meddelat för dem att jag hade PMS, men ändå sitter jag och försöker hålla tillbaka den här sorgen som är så jävla avgrundsdjup. Det känns som att jag är sorgligast i världen. Och det slutar med att mina kompisar går ut utan mig. Jag stannar kvar hemma och när de har gått så bara, wow, alltså jag bölar ögonen ur mig. Lägger mig i soffan och bara hulkar. Och jag vet inte riktigt varför. Du, jag bara kände för det. Bob, min älskade fina katt, hoppar upp i soffan, lägger sig i mitt knä och bara tittar på mig med ögon som golfbollar, som att hon försöker fråga, kommer du dö? För jag kommer inte klara mig då, för att jag behöver mat och vatten av min ägare och du är min enda son. Alltså vi människor förtjänar ju för fan inte djur, de är alldeles för fina. Nu fick jag så här, det här är ingen planerad video. Jag antar att ni inte tror det heller. Den här videon är verkligen bara, jag sätter på kameran och bara, vi pratar lite om PMS va? Jag fick feeling nu och tänkte att jag skulle söka på try not to cry. Det kanske är bra att få ut det, tänker jag. Som om jag inte grät nog i lördags kväll. Soldiers coming home 2017. Fan, jag blev
är bara förbannad. Varför ska folk ens ut i krig? Varför glorifierar USA krig? Varför är det så jävla ärovärt att gå ut i krig? Det är ju fan puckat. Jävla skitstövlar. Sluta kriga. Fattar vad många människor som dör. Fy fan vad jag hatar krig. Åh! Tänker fan inte kolla på det här. Fan! Är det här min PMS nu? Har ilska blivit en av mina PMS-symptom? Eller vad fan är det här? Åh, jag blir bara så fan jävla piss. Helvetes hor, kuk, bajs. Vad är det här för video? Vad kommer det här bli? Alltså jag är ledsen. Det här kommer bli min konstigaste video på jävligt länge. Visste ni att det är vetenskapligt bevisat att choklad hjälper mot PMS? It's true people. Det är bevisat att många som lider av PMS har ganska låga nivåer av serotonin i kroppen. Och serotonin är någonting som finns i kroppen som reglerar ilska, humör och sömn. Och som jag sa, PMS utlöses av att dessa hormonnivåer först stiger väldigt snabbt och sen sjunker väldigt snabbt. Och om då serotoninnivåerna sjunker väldigt snabbt, då kan det utlösa typ ångest, ilska, stress, nedstämdhet. Och grejen då när du äter sötsaker, typ choklad, så utlöser det endorfiner i kroppen. Vilket är typ samma sak som du får om du går ut och springer en runda. Men det finns ett ämne i choklad som också kan imitera serotonin, tror jag i alla fall. Jag har för mig att det är något sånt här. Och det gör oss därför mindre ångestladdade, mindre stressade och mer glada. Jag vet, det är helt sjukt, men det här är på riktigt. Om det är någon som tittar på detta som typ kan forskningen och kan detta bättre än jag, snälla skriv en kommentar. Jag vill utbilda mig mer. Jag är ingen vetenskapskvinna. Jag är bara hobbymänsare. Så att låt mig veta om ni vet detta bättre än jag. Men, basically, lite choklad hjälper faktiskt. Den hälsosamma LCHF-metoden. Och så var det med det! Nu vet jag inte vad jag ska prata om mer. Alltså jag orkar inte. Jag orkar inte, det har aldrig varit så här illa att filma en vlogg. Jag är ledsen, men jag tror inte jag har något mer att säga idag. Hörrni, jag ska klippa ihop detta. Sen ska jag lägga mig i soffan under en filt och titta på en serie. Men det här var allting jag hade för denna veckan. Förlåt, tack, ha det bra. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hejdå!